Tjenare och hjärtligt välkomna så var det tillbaka då till dagens avsnitt härifrån Lillen Smek. Ja, idag så har vi den fina äran här att jag ska försöka montera ett digitalt hastighetsmätare till 745. Och det passar även på 940 och 740. Och jag har då fått äran att göra en installationsfilm på den här ifrån Björntech, eller Björn Lindén som han heter. Och vill ni skaffa ett sånt här så går ni in på bjorntech.com eller bjarntech.com. Så går ni in där och så kollar ni på hans grejer, och det här är riktigt smidigt faktiskt. För nu ska vi installera den i 745. Nu ska jag visa hur man gör. Väldigt enkelt. För att först demonterar vi instrumentet. Och det sitter då med 2 stycken stjärnskruv. En under den här bläcket där det står endast blyfri bensin. Och så har vi ett bläck på andra sidan. Och jag använder mig av en liten spårmejsel. Man går in under och bryter loss den så att den hoppar den. Så man får bort ena klipset. Och likadant på andra sidan. Så får man bort det här klipset också. Så tar vi skärmejseln. Och lossar då instrumentet. Och det är då en vanlig Philips skärmejsel. Ta bort de 2 skruvarna. Och det är ju som sagt en jättestor sjuke på 740 och 940 att inte de här instrumenten fungerar. Så, nu har vi tagit bort skruvarna. Lägger man varsin hand bara och så drar man bara rakt ut. Lirkar lite. Och ni som är osäkra då, när ni plockar av det här, ta ett kort på vart kontakterna sitter. Men jag vet ju vart de sitter. Jag har plockat igen det här några gånger. Och då sitter då alla kontaktstycken på baksidan här. Och de får ni alltså då pilla bort. Jag ska visa sen när vi kommer upp till bänken. Det blir lite lättare för mig då när jag har den på bänken, så ska jag visa hur de sitter. Men jag kopplar bort instrumentet i alla fall. Jag tar bort de här kontaktstyckena bakom här. Så. Jag har tagit bort alla kontaktstycken. Så vi tar upp det till bänken sen. Men de ska vi tänka på nu, det är det kontaktstycket som är här. Det som ligger då till eran, framifrån sett, vänstra sida. Och ert mittenstift. Och jag kommer inte ihåg exakt nu vilken av de andra 2 är, men de ska ligga på höger sida. Man kan inte misstolka detta. Vi tar upp det till bänken. Ta med skärmejseln också, för den behöver ni ha. Så, nu har jag då placerat instrumentet. Tänk er för när ni lägger ner det på en bänk, för ni har ju faktiskt den sticker ut också då till själva ljuset. Och där har ni till klockan då. Men jag tänkte jag gör så här. Jag lägger precis på kanten på min bänk. Då sticker de pinnarna ner. Och även då med den här så kommer det med då en instruktion. Precis som hur vi gör. Så jag tänker jag tar då punkt 1. Ska se om jag hittar den där. Jag har skrivit ut den i större, men den får ju faktiskt med i kartongen också. Nu står det här. Installation. Demontera mätarhuset i din bil. Den sitter med 2 skruv i underkant på mätarhuset. En till höger, en till vänster. De dolda bakom plastbrickorna som man får pilla bort försiktigt. Anteckna eller ta kort på alla kablar. Som vi sa förut då. Skruva isär mätarhuset. Det är precis där vi är nu. Då ska vi se. Då ska jag ha den skärmejseln som jag sa att vi ska ha med oss.
Den försvann tydligen. Men jag tar fram en ny. Sitter då med skärmskruv här. Jag har plockat isär det här mätarhuset ett antal gånger. Så jag vet ju på ett ungefär hur det ska sitta. Så, nu tror jag faktiskt att jag har lossat alla skruv. Så lyfter jag bara rakt upp. Och då ser vi då de här. Den och den i mitten och den längst ut. Och då tar vi och lyfter undan den här så länge, för den behöver vi inte ha nu. Det är här som är lite vanskligt då, för jag låter liksom skruvarna nästan sitta kvar. Men jag ställer den ner så istället. Så, och här ska vi också då kontrollera så att ni vet vilket instrument ni har. Det här är ju 3-stift och det ser man ju på det här kontaktstycket. Men det här 3-stiftet har blivit väldigt dåligt, så jag har fått laga detta. Så nu är det ju så att det här är ett 3-stifts mätarhus. Och så finns det då 4-stift och så finns det något som heter Yasaki. Och det är det ni får kontrollera innan ni beställer, så att ni väljer rätt instrument. Jag har ju då ett VDO. Och så finns det Yasaki. Men skillnaden på de två, det är att här är det helt öppet på era trippelmätare. Men det är det inte på Yasaki då. Så håll koll på det. Det är väldigt noga när ni beställer. Och sen om det är ett 4-stift eller ett 3-stifts VDO, det kvittar. För vi kommer bara använda en kabel på ett 3-stift. Jag har fått en förklaring på det. Så, nu är det så att instrumentet, det är ju själva klustret emellan här. Precis mellan mina fingrar här sitter ju då mätarhuset. Och det lossar vi. Då tar vi bort de här 4 skärmskruvarna här. Så jag tar bort den och då lägger jag den bakom här. Så jag vet precis vart den ska vara. Och så tar jag bort den. Och så har vi 2 stycken till längst ner här. Jag tycker det är smidigt att ha den stående på det här sättet. För då, nu behöver vi inte tänka på några kablar eller något sånt där. Eller skruvarna, rättare sagt. Där har vi en vanlig silvrig skruv. Och där tar vi bort den också då. Och de här mätarna är faktiskt godkända på besiktningen. Så, nu har jag lossat de 4 skruvarna. Och så tar man bara tag i själva mätarhuset eller själva hastighetsmätaren. Och drar bara rakt ut. Det ska bara vara att dra rakt ut i alla fall. För det sitter i ett kontaktstycke här. Inuti. Om jag bara får ett bra grepp om den här. Kanske man får lyfta upp. Så. Och här är då själva mätarhuset.
ser ut på detta vis. Och det är ju då största anledningen till att de här går sönder. Det är att inuti här sitter ett litet plasthjul som brukar gå sönder. Och för att komma åt det plasthjulet så måste man ta bort nålen, ta bort den här plasten. Sen sitter det 3 spårskruv under. Så får man plocka isär allting och så får man öppna upp här och byta det plasthjulet. Men jag väljer att lägga undan det här. Så. Nu så tänker jag faktiskt öppna kartongen. Sen är det då, eftersom vi inte behöver ha någon tankmätare heller, så sitter tankmätaren fast med den lilla 8:an där. Så den lossar vi. Jag brukar ta en 8:an lednyckel. Kanske inte riktigt är 8. Nej, det var det inte. Det är nog 7. Det är ju som sagt olika på alla bilar. 7 var det. Så då lossar jag den. Eftersom tankmätaren kommer vi inte behöva. Och den drar jag också bara rakt ut. Och här är då själva tankmätaren. Ser ni va? Den tar vi också bort. För den kommer ersättas med en bricka inuti där sen. Nu går vi bort till paketet. Som sagt, från Björntech. Gå in på björntech.com, men jag kommer även länka den i beskrivningen. För ni som har tröttnat på era hastighetsmätare. Och här kommer då installationspapper och förklaringar hur man gör. Allting står här i. Jag kommer fortsätta använda den. Sen har jag ju tyvärr, jag har redan öppnat den. Så jag har redan kollat och se vad det är för någonting. Här ligger det en påse. Och här är då den här täckbrickan för tankmätaren. Så den monterar vi först. Vi tar den alldeles strax. Sen har vi lite skarvdon av olika slag för vi ska koppla lite el. Och sedan då själva tankmätaren. Som ligger då inbäddad här i. Och då kommer den se ut så här i eran display. Och där är då trippelmätaren sen och era installation. När man liksom ska programmera den, då använder man med den här. Med vissa kommandon då. Och den tryckknappen finns också med. Den ligger i påsen här. Så, och så fick man ju skitsnygga klistermärken naturligtvis. De sätter vi upp på sponsorväggen. Bra! Då fortsätter vi. Vi går till instrumentet. Nu ska ni alltså ta kablarna som är här. Ta bort dem så vi får ut kabelhärvan. De här ska vi alltså mata igenom nu. I ett lämpligt hål. Igenom mätarhuset. Och jag ser väl direkt att jag har ett jättelämpligt. Jag har ett lämpligt hål här uppe. Och jag har ett lämpligt hål snett in där och ett där. Men jag väljer där uppe. Så. Då tar jag alla kablar. Jag lägger lite papper bakom där så slipper vi repa det nya instrumentet. Och så matar vi igenom alla kablar här. Här har vi en bunt. Sen tar vi nästa bunt. Jag tycker det faktiskt blir snyggast att alla kablar går ut ur samma hål faktiskt.
Så. Sen då håller vi bara koll på så att mätarhuset lägger sig bra när vi monterar det igen med de skruvarna som var med. Sen sitter det med en massa papperslappar också. De ska vi också ha med oss ut naturligtvis. Här har vi en. Här har vi 2. Och där har vi 3. 4. Så har vi en. Vart har vi den? Det är den där. Den ser vi också igenom. Så. Och så har vi en grå kvar där. Så. Nu ska nog alla vara med. Och så tryckknappen är då neråt. Den vi kan ställa allting på. Så nu matar jag bara in igenom alla kablar. Och lägger den i position. Så. Nu tänkte jag att jag tar en skruv och så skruvar jag fast själva mätarhuset med en skruv. Så att han ligger på plats. Bara så att man hittar hålen. Det var en fördel. Jag tar en av de nedre här. Så. Sen tar jag nog den nedre där också faktiskt. Jag vet att vi kommer få släppa på en sån här sen i alla fall. Jag vill bara ha den så att han sitter kvar där. Så. Så där. Då sitter då själva digitala mätarhuset. Och här då har man alltså förklaringar på varje kabel. Där står det Speed Plus. Fuel Plus. Och här står det då ECU. Och på den står det då 12 plus naturligtvis. Och svarta här är då jord, ground. Och sen har vi då speed minus. Så nu ska vi börja koppla in det i själva instrumentet. Men först så tänkte jag att jag monterar den här brickan också. Och där sitter då en förmonterad skruv där i änden på den. Som man då lossar. Sen är det bara vilket håll han ska sitta på. Det har inte jag någon aning om. Jag tror han kommer sitta så. Vi får se här nu hur den ger med sig där. Men... Så. Sen har vi då elschemat. Och där följer då med ett komplett elschema. Hur man kopplar. Skarvdon ska alltså gå in på brun. Som ni ser. I det här kontaktstycket på den sidan. Sen har vi ett skarvdon på den sidan, lilla skarvdonet. Det var det lilla. Den ska gå in på grå. Och då har vi, det är alltså fuel då, bensinen. Sen har vi här nere och som ni ser så står det då för bilar med trepolig kontakt, alltså som jag har. Speed minus ska inte anslutas. Hej, bra, då vet vi. Då tömmer jag ut den här påsen med alla skarvdon och saker. Jag vet inte riktigt hur det här tänkt det här bara, men
Och här är då själva tryckknappen som ska vara då i hålet på instrumentet. Vi har ju ett hål i den här konsolen, har vi ett hål där. Där släpper vi tryckknappen. Utan att tappa den. Fast nu gjorde jag det. Så. Då ligger den redan på plats. Vi behöver inte tänka på den. Då ska vi se här. Fuel. Och vi ska ha bensin och bensin. Alltså. Tittar vi här. 12 plus. Tittar vi på elschemat och ser vi vart den ska vara. Lite mycket grejer på bänken här känner jag. Så. Hade jag en papperslapp till här med själva elschemat på instrumentet. Nu saknar jag en papperslapp. Jag kan kolla i den lilla. Vi kollar i den här. Där har vi. Så då har vi alltså 12 volt ECU och den som jag skruvar dit nu då, det är alltså en jord. Det är de 4 skruvarna som han indikerar där. Då tar vi 12 plus först. Det var inte den. Utan det är den vi sa. Så 12 volt. Där har vi 12. 12 volt. Hade ju faktiskt gått och gjort så direkt. Så, där har vi 12. 12 volt. Sen har vi ECU. Det är ju den då va? Då tar vi ECU. Och skarvdonen ska vi alltså ha sen i bilen. Oj. Jag lägger nog kabeln under den istället. Gör så och så. Och så i där då. Så. Och sen så vi har jorden. Och jorden är ju då där nere. Där har vi jord. Och där har vi jord. Jag tycker det är smidigare att man sätter ihop det här och så får man ju gå in i bilen sen då. Så. Så där. Då är allting klart här. Och då är det ju så att nu ska jag bara ha
Jag ska ha fuel plus och minus och speed plus. Den och den och fuel minus, fuel plus och speed plus och dem. Så den ska jag inte koppla in överhuvudtaget. Så den lägger jag en tejp på, lägger in den så lindar vi den med lite vulktejp där. Eftersom jag inte ska koppla in den. Det är om du har ett fyrstifts mätarhus. Då ska du ha den. Så. Och det är den jag inte ska ha då, va? Lägger jag lite vulktejp på den där. Jag vill ju helst inte klippa av kablarna. Så. Så där. Nu ska vi gå in till bilen. Innan vi går in i bilen, jag kom på en sak. De här skarvdonerna, det är alltså en tvådelad skarvdon. Man lägger i kabeln där, sätter fast en skruv. Sen har man även de här glidkåporna som man ska trä över där sen, och så skjuver man på dem så täcker den hela skarven. Väldigt smart faktiskt. Så jag har satt fast de 3 kablar jag behöver ha. De hänger där. Så låter jag då kapslarna ligga kvar. Men vi ska montera ihop instrumentet med själva locket, så att vi har det färdigt här nu. Så nu skulle jag kunna lyfta hit den här igen. Lägger den så. Så tar vi hela instrumentet. Lyfter upp igen. Är man bara lite försiktig så kommer det här gå hur bra som helst. Nu är det bara tankmätaren inte jag riktigt är 100 på vart han ska sitta, men vi testar här så får vi se hur det ser ut från andra sidan. Nu kan vi kolla så att det stämmer överens här med så, ja. Och nu kan vi göra en liten kontroll. Jag hissar upp det i luften där, så tittar jag under så får vi se så den stämmer bara. Den ska vridas lite grann. Det gäller att tänka sig för här. Lyfter jag upp den igen. Så ska han vrida sig lite bara. Den ska nog ligga där. Så. Lägger vi tillbaka kablarna igen. Eller alltihopa. Stoppar tillbaka dem. Kollar så att allting är med. Det är lite fiddligt att träffa de här långa pinnarna som är till där kommer man. Så. Det var tankmätarens mätartavla. Så. Så
Så där, och när ni ändå så har isär instrumentet eller så passa på att byta era lampor. Jag har ju satt dit LED här nu på alla dem. Och nu har vi de här 3 då som vi ska gå in och montera i bilen. Som ni ser så sitter ju då kontaktstycket här. Har jag då ett kontaktstycke. Och man kan alltså vika upp den här bakkanten på kontaktstycket. Och som det stod då i elschemat så ska jag alltså ha brun. Och det är den som är den bruna. Och den går då till fuel minus. Går den till. Så då tar vi ur den ur själva kontaktstycket. Så jag tar ur den och så kopplar jag ihop det. Så får ni se hur det ser ut. Och när man har tagit bort den här kabeln. Lägger man den inuti där. Och så skruvar man fast då tåten där sen då. Eller kabeln som går då till. Som i mitt fall då är fuel minus. Och då går vi på. Kollar vi på bladet. Fuel minus till brun är ju klar. Då tar vi fuel plus gråvit. Då går vi till detta kontaktstycket som jag har här. Så kollar vi om vi har någon som är gråvit. Där är vi gul, svart, brun. Kan vara den. Längst ut där. Den ska vi ha. Så då kopplar jag isär och skruvar ihop den också. Så, då var alltså fuel plus inkopplat till instrumentet. Nu har jag bara en kvar. Och det är den här. Och den ska alltså gå till speed plus. Och vi tittar i instrument eller i själva pappret. Speed plus grönvit. Och det är alltså på den nedre stiftet. Det är de med 3 stift. Går vi till den. Den har vi här. Och det är ju då den. Så vi plockar isär och sätter ihop precis likadant igen. Så. Då är den också kopplad. Nu ska man då bara glida på de här hylsorna på här så att det inte kommer in någon smuts eller bös som vi säger här i Västra Götaland. Det är såna här. De glider vi bara på. De ska bara glidas på där. Lite svårt för mig nu när jag håller i kameran här så att ni kan få se exakt hur man gör. Men man glider på dem helt enkelt. Ni får titta sen när det är klart där så. Så där. Nu är det ju så att nu kan vi alltså återmontera hela det här. Så jag stoppar tillbaka det. Skruvar fast det med de 2 skruvarna. Det sitter ju en där och en där. Och så testar vi det sen. Så. Nu sitter då hela instrumentet monterat och klart. Och vi testar att vrida på nyckeln. Titta! Och det verkar ju... Och där har vi då tankmätaren också. Och så står det då 0 kilometer. Nu kommer vi till det kritiska. Vi ska alltså kalibrera den här också. Antingen så gör vi ju enligt vad det står i pappret då. Man ska alltså kalibrera den efter hur fort den går helt enkelt. Jag kan tyvärr inte kontrollera nu. Det är om jag hissar upp bilen, startar den och så börjar jag köra då. Så får vi se hur fort den går. Men vi ska gå och kolla i pappret. Ja, som sagt, vi ska alltså då kalibrera själva datorenheten. Kalibrering, du använder knappen för röntgenställningarna, bla bla bla. Rullomkrets. Mät omkretsen på bakdäcket på bilen genom eller att räkna ut den med hjälp av dimensionen på däcket. Ja, det har jag redan gjort. Och jag tog nämligen en liten nylonrep. Sen la jag det hela vägen runt. Och så har jag lagt ut det här. Så tittar man. Så min rullomkrets är alltså 1890 mm. Då vet vi det. 1890. Då kan jag ta det.
Skriver jag det här så jag kommer ihåg det. Och hastighetssensor, vilken typ av mätarkrans står bakaxeln. En Volvo 740 har antingen 12 eller 48 krans. Detta gör att välja menyn. Om du inte vet vilken typ du har kan du testa. Verkar mätaren visa väldigt fel. Ändra inställningen och testa igen. Det vet vi inte. Tank. Du behöver endast ändra detta om något inte fungerar. Mätaren är förprogrammerad för din bil. Ja. Odometer. Välj odometer i menyn för att ställa in hur långt bilen har gått. Då kollar vi på mätarinstrumentet. Vi skriver 26 2743. Fast det stämmer ju inte. Det här är ett annat instrument. Jag ska skriva 23 000 för det var det han hade gått. En funktion för att läsa resistensen i tankmätare vilket kan bero på felsökning. ECU. Filter. Klar. Vi går in och testar. 1890 säger vi ha. Då går vi in i bilen igen. Och så startar vi. Tänkte att jag skulle få ställa er lite försiktigt här. Så, då startar vi. Då startar vi Björntech. Eller Björntech. Vi håller inne. Där. Rullomkrets. Det ska vi ju vara på. Håller vi in igen. 1950 och jag ska ha 1890. 1 stämmer ju. Oj. 1 8 50. Så det stämmer ju nu. 1890 ser vi ha. Oj. $90. Så. Tank kan vi gå in och titta på. 740, 940, 85 till 92. Det stämmer ju va? Håller inne. Odometer. Sen sätter vi 5. Spara. Sparar. Så ja. Och så går vi in på och klar. Så där. Nu verkar allting funka och bilen är i luften så jag tänkte jag provstartar och testar. Lite special på den här. Jag startar. Så, nu är bilen igång. Vi lägger i drive. Och gasar. ...22 kilometer, det kan ju inte stämma. Vi lägger in på 3ans växel. Vi får ut och provköra helt enkelt. Vi får testa ute på vägen istället. Men allting verkar ju fungera jättebra. Som sagt.
Så bara kolla det här med hastighetsmätaren igen. Då ska vi se, vi kan testa hastighetsmätare då. Går vi in i den här igen. Håller in i knappen. Så. Hastighetssensor går vi på. Annan typ av sensorkrans. BMW bakaxel. Eller 12. Det fanns ju att välja mellan 12 eller 48 gram. Så då väljer vi 12 denna gången då. Och så går vi ner till klar. Då provar vi igen då. Det var lite bättre då. Mycket bättre. Det stämmer mycket bättre nu. Det är ungefär 90, ja, det ska han vara. Vi stänger av. Jaha. Svårare än så är det faktiskt inte att koppla in en sån här. Och jag säger det igen. Gå in på bjorntech.com om ni har problem med era hastighetsmätare och tankmätare. För det verkar så att det är liksom en jättestor sjukdom på de här 740-940 bilarna. Men det är värt de pengarna kan jag säga. Alla dagar i veckan. Jag var inne och googlade på massa olika instrument och det var ju skyhöga priser och ett begagnat mätarkluster ligger på 2,5 ungefär och då vet du inte om det funkar. Så att nej, digitalt säger jag bara. Jättestort tack till Bjorntech för att jag fick göra den här installationsvideon till er och ni där ute får jättegärna gå in och beställ en till den 740-940. Det är klockrent. Tack för att ni tittade på min kanal och Lille Smek önskar er i alla fall en riktigt trevlig och fin glad fortsättning på det här året. Det här är lite 2025, nu är vi inne på jättemoderna grejer. Lite så. Men jag kommer lägga en länk i beskrivningen på vart jag köpte den här produkten och alltihopa. Ta gärna kontakt med Björn så att nej, han hjälper er. Han är klockren. Nu har han hjälpt mig med det här och nu kan frugan köra och hålla koll på sin hastighet och tankmätaren också. Jättestort tack ytterligare och så får ni ha en riktigt fantastisk och fin 2025 så kör vi vidare. Nu ska 740 ut och sen ska jag in med nästa projekt. Jag ska fortsätta på den här 65a-kombin tänkte jag. Har lite små pill på den kvar bara sen så är den chip for shape så att säga. Ha det gött! Så ses vi! Adjö mina vänner! Bjorntech. Bra grejer.